Så ja, detta var Johan Deng då, ja. Nu har jag bytt kamera. Jag är inte riktigt van med den här kameran. Jag ska se om det fungerar. Andra videokameran är på batterierna slut på. Fullständigt. Då ska vi zooma ut lite. Så det fungerar ju det. Man kan följa den här. Jag måste nämligen prata hela tiden igenom hela filmen här. För att om det här diskoteket de har här så får dominera, så tar de ner mina filmer igen från YouTube på grund av rättigheterna till musiken då, va. Det gäller det att jag kan hålla låda hela resan igenom, och så får ni stänga av volymen på filmen här när ni tittar, så slipper ni höra mig tjata här. Ska vi se vad vi kan prata om här nu då. Vi pratar om vädret. Vi har haft ett fantastiskt bra väder under denna helgen här så. Övriga sommaren har ju liksom regnat bort, men här har varit precis lagom varmt och fläktat i sig, och det gillar ju hästarna. Och i förmiddags så kom det några ynka droppar ruggregn. Det var ju blöta i sig, men det var inte allvarligt. Mellantiden räcker, va? Ja, det vet jag inte riktigt vad jag ska prata om, men vi kan väl säga att vi är på SM. Året är 2000-talet, någon har missat det, vilket år det var. Filmerna ligger ju kvar rätt länge på YouTube. Så det är.